Tjingeling och välkomna tillbaka till pojkrummet. Fredag idag, 5 dagar efter loppet, och det här blir väl sista avsnittet i vägen till Valencia. Jag vill börja med att tacka till alla som har sett på det här och alla som har hört av sig och alla som verkar genuint uppskattat den här serien. Det har ju varit kul och gjort det här fastän det gick åt helvete som det gick. Jag var ju mer sugen för någon dag sedan att spela in det här, men nu har liksom det försvunnit. Så jag trodde när jag väl gick i mål att inte det här fadäsen i Valencia skulle påverka mitt självförtroende så mycket, kände jag direkt efteråt. Men det har tyvärr smugit sig på en hel del tvivel på mig själv. Men jag hoppas att det bara ska försvinna av lite vila och att jag får mentalt ställa om mig och liksom starta om på noll igen och gå in i ny grundträning. För så är det är svårt. Oavsett, fastän jag är i princip säker på att det var de här sista veckorna som strulade som gjorde att det gick åt fanders, så blir man ju att fundera vad som hade hänt om allt hade gått bra sista veckorna, hur det hade gått. Och egentligen så är det bara dumt att fundera på hur det hade gått, för man kommer ju ändå inte få något svar. Det är ju viktigt också när det inte går som man vill och som man förväntar sig, att man lär bryta ihop. Och jag är ju en ganska självkritisk person, ganska duktig på att såga mig själv, men det är på ett sätt det som jag tror gör att jag blir bättre, är att jag aldrig, oavsett om det går bra, så är jag ju ändå aldrig riktigt nöjd. Och det tror jag är en drivkraft för mig att kunna ta ytterligare steg i löpningen. Så att det hade ju inte spelat någon roll om det hade gått bra, så hade jag ju ändå funderat på vad jag skulle gå framåt. Och det som är farligt nu, det är ju att jag börjar grubbla för mycket och ska ändra på för mycket i träningen. För jag har ju fått så pass bra svar på träning och allting att den här träningen funkar. Och för de tankarna kommer ju att jag ska även få lov att ändra på saker, men det tror jag är det absolut farligaste just nu, utan att jag vet ju att det jag gör har funkat, och det har jag ju sett på träning att det har ju verkligen gett resultat. Så jag får inte tänka för mycket liksom dåliga tankar och försöka ändra på allt, utan mer att jag försöker hålla kvar på mitt tänk och tro på det jag gör. Men det är inte det lättaste efter ett misslyckat lopp, oavsett om det var en massa andra omständigheter nu som kan ha påverkat. Så gäller det att tro på sig själv och fortsätta i samma spår, så tror jag att 2024 kan bli ännu mer lyckat än 2023. Och med det sagt så har ju 2023 varit det absolut bästa löparåret för mig någonsin. Och jag har ju kunnat tränat väldigt bra hela året och sprungit lopp som jag är otroligt nöjd med, och slagit flera banrekord och sprungit mycket bättre än vad jag gjort förut. Så att det har ju stärkt upp tron på det jag gör och att jag vet att det funkar, så jag kan inte bara bryta ihop för det här nu när det var så mycket strul innan. Sen var det ju verkligen tufft det här som hände inom familjen för någon vecka sedan. Det var en person som vi fick reda på vart allvarligt sjuk, som det första vi fick reda på var att det inte fanns något hopp alls. Men det har ju vänt nu, så att det finns ju hopp och det finns behandlingar för det. Så att det var ju givetvis en tuff sak att få reda på ett par veckor innan, eller 1,5 vecka innan. För det var ju en sak som var väldigt jobbig mentalt veckorna innan. När man redan var liksom lite nedbruten, så var det tufft. Det är jobbigt att prata om också. Men jag hoppas verkligen att det ska gå bra allting. Jag hade väl hopp om att jag skulle kunna vända det till något positivt när det väl var dags. Men benen tog så pass slut så jag kunde inte liksom pressa mig igenom det fastän jag ville. Om vi ska gå igenom lite loppet, så var det gick ju så otroligt lätt. Eller lätt och lätt. Det är ju tufft att springa i de farterna, så givetvis så känns det. Så att det var ju inte så att det gick med noll ansträngning fram tills det tog tvärstopp. Det går ju fortsatt, det är ju givetvis så är det jobbigt, men det var ju inte så jobbigt. Det var inte jobbigare än det ska vara, utan att det kändes som det
som det borde göra. För jag sprang förbi Lorenzo Nesi vid 16 kilometer och då frågade han hur det var och då var det liksom, jag andades ju knappt och jag kunde berätta för honom att det kändes lätt och allting. Men sen var det väl 19-20 kilometer när vi fick släppa klungan så försökte jag ju sänka farten och liksom hitta ett bra flyt. Men det gick ett litet tag att sänka farten liksom ner till 3.10 till 12. Men det var ju, den farten bara försvann. Jag började fundera på om det var någon som kom efteråt som jag skulle kunna vänta och liksom pejsa till mål. Men jag kände, jag fixar ju inte ens att hålla de farterna till dem jag skulle kunna hjälpa som skulle kunna komma bakifrån. Om det var någon jag skulle springa med i 3.20 fart eller 3.30 fart så kände jag ju att jag hade ju inte det i benen en gång. Så att det kände jag var helt värdelöst. Så att då tog jag väl ett beslut att kliva av, vilket var tufft och jobbigt. Så att det var tråkigt att det vart som det vart. Men det som var konstigt, det var ju att jag inte kände mig ett dugg muskulärt sliten eller nå liksom energidipp eller någonting. Det är ju en del som har hört av sig och som tycker att det var en bra prestation att springa halvmaran på det jag gjorde, men det bryr jag mig faktiskt noll i. Utan när jag springer ett maraton så är det faktiskt bara sluttiden som räknas. Första halvan på ett maraton, den är liksom helt oaktuell. Det är liksom första 10, första halvan. Och är det någonting som är en bra prestation på ett maraton så är det att springa snabbt på andra halvan eller sista 10 kilometrarna. Där kan det vara en bra prestation, men första halvan tycker jag inte man ska räkna på ett maraton. Nu är veckorna framöver, jag har inte bestämt mig hur lång säsongsvila jag ska ta. Men antingen 1 eller 2 veckor. Mest för att ställa om mentalt och liksom få börja om på noll är viktigt efter en lång säsong med liksom många lopp som man bara ska rensa ur sig allting och få liksom starta om är en viktig sak. Och inte liksom hetsa iväg till någonting snabbt nu bara för att det gick dåligt, så är det ändå viktigt att ta vila och få ställa om mentalt, för det är jobbigt mentalt. Och det är ju perioder i säsongen som är väldigt tufft att träna, så att det är viktigt att oavsett om det inte varit så mycket löpning och jag känner ju att jag är ju inte ett dugg sliten så i kroppen, så skulle jag ju kunna träna. Men det är för att ställa om mentalt och liksom orka med ett helt år nästa år, för jag kommer ju fortsätta satsa och jag känner mig tryggare nu inför nästa år att satsa vidare än vad jag gjorde i fjol. Jag kan ta och berätta om det roligaste som hände i Valencia så att vi får nå roligt i det här avsnittet också. Det var faktiskt John Börjesson som sprang på 2:17:32 tror jag att det var, som slog ett rejält pers. När han hade också elitstart så han skulle ner, för vi värmde upp som i en bunker där du fick lov att visa upp nummerlappen för att ta dig in. Jag såg aldrig John där, men till slut när det nästan var dags att gå ut i starten, då dök John upp nere i bunkern. Då berättade han att han hade stått i en halvtimme utanför och försökt ta sig in. Och de hade inte släppt in han, och han hade varit på väg att tackla ner någon dam där som stod och var säkerhetsvakt. Och allting då, och sen skulle vi jogga ut till startområdet. Så joggade John före mig. Sen får jag syn på ryggen på honom, då har han vänt nummerlappen ut och in. Så jag tog stopp på han och sprang i kapp på han. Och John, för tusan, du har ju nummerlappen ut och in. Skulle vända på nummerlappen på ryggen. Då kikar jag fram och så då har jag ju nummerlappen åt fel håll på bröstet också, med chippet utåt och ser namnet och siffrorna inåt. Och det var då det gick upp för John och varför de inte hade släppt innan. Så att det var ju faktiskt extremt kul att han har stått där och käftat med vakterna. Och inte att de sa till han att han hade nummerlappen åt fel håll en gång. Så att det var extremt kul. Jag tycker ju att det har varit väldigt kul att gjort det här och dela med mig av allting. Och det är ju många som uppskattar att jag har varit liksom så uppriktig och ärlig som jag har varit. Allting har ju varit väldigt äkta och
jag skulle inte ha gjort någonting annorlunda, och jag tror inte att utfallet skulle ha blivit något annorlunda om jag inte hade delat med mig heller. Och sen då så har jag ju pratat om med folk som har sagt att det blir ju en del press att dela med sig allting. Men också på samma gång så blir det ju att jag har ju också delat med mig om att allt har ju inte gått superbra på slutet, vilket också gör att det blir lite mindre press att alla vet om att det inte har gått så bra som det har gjort. Jag vet ju inte hur det hade gått om allt hade gått superbra på slutet. Och det är ju lite charmen med maraton, att man vet aldrig hur allt kommer gå. Oavsett om allting går hur bra som helst så är det ju 80% som det kanske går åt fanders för på ett maraton. Fastän de har gjort alla förberedelser perfekta så lever de inte upp till förväntningarna när det väl kommer till start. Så att det är svårt att få till ett maraton, och det är väl det också som är charmen med ett maraton. Att det är svårt att få till det, och det är därför det är så himla kul när man lyckas. Nu gäller det väl bara att bryta ihop och komma igen och försöka att inte det här slår ner en för mycket, utan att man laddar om och tar en vila nu och liksom går in i träning igen. Jag är ju laddad och revanschsugen till nästa år att ge det här ett nytt försök och försöka ta ytterligare steg. För all träning jag har lagt ner är ju inte förgäves, och jag har tagit så stora steg i år. Och det ser ju ljust ut inför nästa år också, bara man laddar om. För att det är viktigt att bryta ihop också när det går på skit. Så att det är väl det som är skillnaden mellan de som lyckas och de som inte lyckas. Det är de som kan träna när inte motivationen finns där, utan att lyckas hitta den gång på gång när det inte känns något bra. För när det känns bra så är det lätt att träna, men när det känns tungt så är det faktiskt ett rent helvete. Och det är sådana perioder har ju jag i träningen. Fastän det går bra så har man sådana perioder. Så att det gäller bara att ta sig igenom det också och hitta vägar där du kan bli motiverad. För det är liksom de perioderna som gör att man blir bra. Det är ju inte de perioderna när det går hur lätt som helst och du är ju hur motiverad som helst. Så då är det ju absolut inga problem. Så att det är ju de här perioderna som det blir tufft att ta sig dit man vill. Fastän det är tråkigt just nu så tycker jag ändå att det här har varit kul. Och det har varit kul att ni har hängt med. Så att jag är verkligen glad att jag har delat med mig av det här. Både för till er och till mig själv i framtiden så är det här bra att jag har gjort det här. Så att det är ju inte omöjligt att det blir någon mer sån här serie i framtiden. Och sen nu framöver så får vi se när det kommer något mer material. Men tanken är väl att göra lite mer videos här som är liksom inte vloggar och så på ett tag. Men att det blir kanske lite mer specifika videos om löpträning och kanske utrustning och prylar och skor och så vidare. Och lite olika träningspass och att ni kanske får hänga med på något pass. Så att det blir troligtvis högt och lågt. Så att det har jag faktiskt sett fram emot ett tag. Nu när jag har gjort det här också, att inte ha någon tidspress och kunna lägga lite mer krut på lite filmer. Eventuellt så kommer jag försöka göra något på engelska också, men det får vi se i framtiden vad det blir. Jag tycker att det blir mer personligt när jag gör det på svenska, och jag är ju inte så bekväm med att prata på engelska, men vi får se vad det blir. Det får framtiden utvisa. Så jag hoppas att ni, om ni inte har gjort det redan, går in och gillar alla Vägen till Valencia-filmer. Och att ni prenumererar på kanalen så får vi se när det dyker upp någon ny Vägen till serie. Och om ni vill se de andra filmerna som kommer göras i framtiden. Så tusen tack för att ni har hängt med på de här 10 veckorna. Så syns vi framöver här på kanalen eller på något annat ställe. Fridens liljor.